Hej på er kompisar, nu är det så att jag gör en collab med Bomb Almighty här på YouTube. Eller här på YouTube, kollar ni på bloggen så är det ju på YouTube såklart. Hon ville göra ett litet samarbete med mig där vi bygger ett hus tillsammans. Och då tänkte jag, why not? Så jag har letat upp lite inspiration. Nu råkar jag göra det åt huset åt fel håll, ser jag. Men som sagt, jag letade upp lite inspiration och hittade två stycken ritningar som jag kanske lägger ihop. Jag vet inte riktigt än. Jag har ingen aning om hur det här kommer gå, för jag har inte provat bygget än innan. Men vi kör väl typ så där. Oj. Så. Ska jag... Så. Vrid. Kan jag inte vrida en gång till? Jo, så. Är det åt rätt håll? Nej. Så. Det här hållet vill jag ha. Där, ungefär. Ja, men... Och hon ville som sagt ha ett collab och det tackar inte jag nej till. Jag tycker det är roligt faktiskt. Det var synd att det inte blev någonting med, mer med Kim Sims än det korta som blev. Eftersom att hon valde att sluta spela. Eller lägga upp i alla fall. Men ja, det finns ju nya som tur är som vill collaba. Men nu ska jag speeda upp här lite och lägga till lite musik så ska ni få se resten av bygget. För nu har jag bara gjort skalet. Men alla länkar och information finns i beskrivningen. Även länkar till Bomb Almighty så att ni kan kika in hennes kanal. Hon gör på engelska. Och jag kanske inte sa det, men jag gör själva byggandet, så gör hon dekorationerna och inredningen. Så ja, keep watching! Thank you.
nu känner jag mig färdig med huset. Det blev väldigt bra tycker jag faktiskt. Väldigt fint, neutrala färger så som jag tycker om att ha. Nej just det, nu kom jag på någonting som jag glömde. Fix i ordning det här. Nej, det är den där som... Nej, okej. Det här behöver jag komma på. För att det ska smälta ihop. Men va? Går det inte? Är det om man får upp den lite mer? Ja. Nej, men då känner jag mig färdig så med huset. Och här är baksidan. Jag la till lite träd och sånt så att det skulle skymma lite eftersom att de har ganska stora fönster. Men här tänker man i alla fall att man kommer in i entrén. Och det är bara en liten hall så. Och här tänker jag att det är kök, men det kanske blir någonting annat sen. Matplats och lite vardagsrum och ja. Det här är en liten klädkammare och det här är toalett enligt mig. Vi får se vad Elinor gör sen på sin del. Men i alla fall så blev jag väldigt nöjd med mitt bygge. Och jag ska se hur man gör det här nu då. Där. Spara lott. Vänta, vi kanske ska flytta i ordning. Just det. En en brevlåda, vad heter det på engelska? Söker på post. Nej. Men gud, nu måste jag googla. För det måste jag lägga till in. För det ser jag att den försvann. Googled. Translate. Gud vad kass jag är som inte ens... Brevlåda. Jag har försökt från sen. Mailbox heter det. Ja. Så bra är jag på engelska känner jag nu. Mailbox. Se. Den här tycker jag passar in. Var ska den vara? Där tror jag. Så. En sån här kan vi ha också. Och var ska den stå då? Den får gömma sig här bak. Sådär. Då har vi allting som behövs inför Elinors del. Ja, men nu skulle jag ju spara den. Så var det ju. Sådär. Det är 3 sovrum, en toalett. Nej! Vi hade ju ingen custom content. Jag har inget som är custom content nu. Ja, det kanske är... jag har ju lite grejer från paketerna. Både utomhusgrejen, nu vildmarken och dags att jobba. Det kanske är därför. Hoppas det är därför. Jag hashtaggar i alla fall Viola Sims som jag gör med alla mina. Så vad ska jag göra för hashtag då? Collab. Mm.
Ja. En till kanske. YouTube. Så, nu. Lägger vi upp det på galleriet också. Så där. Då får vi se. Oj, nu döpte jag den inte till någonting. Ha. Bargain Band heter den i alla fall. Så nu. Får vi se vad Elinor gör. Jag kommer länka hennes video på min blogg sen när hon väljer att lägga upp. Och förresten, jag kunde inte sätta såna där här. Men det skiter vi. Ja, men som sagt, jag vill ni ladda ner det här så får ni göra det. Och göra er version av det. Då kan ni gärna skicka bilder till mig. Det finns kontakter här i beskrivningen och på min blogg. Så det är bara att skicka typ till mejlen. Men vi hörs en annan dag. Ha det bra!